Vi förser företag med den bästa uppkopplingen så de får maximal konkurrenskraft och snabbare når sina mål. Vi erbjuder hårdvara för uppkoppling för små och stora system. Vi har marknadens bästa lösningar för säker och pålitlig kommunikation. Våra produkter överbryggar avstånd och får rätt information överförd till rätt plats och pris i rätt ögonblick. Vi har lösningar som fungerar år ut och år in. Hållbara lösningar för varje unik situation baserat på varje organisations individuella behov. Vår drivkraft är att hjälpa företag hitta rätt kommunikationslösningar. Kommunikationslösningar som måste fungera smärtfritt. Vi kompromissar inte med våra värderingar. Kommunikation är vår passion.